62-24 eller 63-17. Diagrammet visar kostnaderna, eller kostnaden, att anlita två handverkare, Micke och Pelle. Den blå är Pelle och den röda är Micke. Vilken av handverkarna tar ut en fast kostnad och hur stor är den? Ska vi titta på Pado? Och det ska vara Pelle. Varför det? Därför att det börjar inte i noll. Och det skulle kosta, om det är 1000. Och det måste vara 400 här. 400 kronor. B. Frågan, hur stor är kostnaden per timme för att anlita Micke? Så vi ska titta på Micke nu då. Den röda, Micke. Hur mycket kostnaden? Om vi tittar på 2000 kronor i 4 timmar. Och det måste vara 500 kronor per timme. Ska titta på C. Hur stor är kostnaden per timme för att anlita Pelle? Så Pelle då. Så vi tittar på den här 1600 här. Och i 4 timmar. Men du måste vi ta bort 400. Så har vi 1600. Vi ska ta bort 400. Därför att vi har redan betalat det, om man säger så. Dividerat med hur många timmar är det? Det är 4 timmar. Så har vi 1200. Dividerat med 4. Så får vi 300 kronor per timme. D. Vilka funktioner beskrivs graferna? Så har vi för Pelle. Så har vi i är lika med 400 först. Vi måste betala den. Adderat med hur mycket kostar per timme. För Micke. Den röda. Så har vi i är lika med. Det är bara 500 kronor per timme. I. När lönar det sig att anlita Pelle? De är lika ju, någonstans där. Så, ja, 2 timmar kanske. Så om vi tittar för 2 timmar nu då. När det är Pelle, alltså Pelle är mindre än Micke. Hur tittar det? Då kan vi väl använda Pelle är 400 och därmed 300x. Men jag antar att det ska vara att mer än 2 timmar i alla fall är mindre än 500x. Så om vi dividerar 2, 300x till båda led, inte 200, så har vi 400 är mindre än 200x. Dividerar vi med 200. Så har vi x är större än 2. Alltså x är större än, vad skriver jag nu? 2 timmar. Så för att anlita Pelle, det är bättre att man anlitar honom när man har arbete som är mer än 2 timmar. Annars det är mycket som gäller.